Eh, 25 2529 löser kursen exakt, står det. Eh, det betyder att vi behöver inte använda miniräknare på, på det sättet. Så om vi tar den här nu då, A, ah, har vi 10 upphöjt till log. som har vi satt, Så har det ska vara 3x plus 1. Nu är det... Oh, det är jättekonstigt faktiskt. Eh, jag är ensam här, så kanske någon som stänger... Nej, jag skojar bara. Eh, den här är 3x plus 1 är lika med 100. Alltså de tar varandra, 10 upphöjt till två är 100. Så har vi 3x. Alltså minus ett där, minus ett där, så är vi 99. Vi där har vi nittionio. Deltar vi med tre, på båda sidor så har vi x eller lika trettio tre. B, jag vet inte om det är svårare men ska vi titta? Vi gör exakt samma, vi tar tio där först och sen tio där först. Så vi, de tar varandra, så har vi lg x är lika med 10 upphöjt till negativ 1 är 0,1. Vi har en till att ta hand om, så 10 igen där, sen 10 igen där. Så har vi lg, de tar varandra, så har vi x är lika med 10 upphöjt till 0,1. Vi skulle svara exakt. Så har vi svarat exakt, då behöver du inte räkna mer.